är det så här den här morgonen, Malin och alla andra, att vi har haft en sån här morgon när jag kanske inte har koll på precis allt som händer. Okay. För att redaktionen har klippt ihop en massa härliga överraskningar under den här morgonen. Lite så här, vi har kallat det för Throwback Sunday. Och det, jag hör att det låter, men... Ja, hallå! Hej! Det är Rickard Olsson. Ja. På FaceTime. Kommer du? Jag är på väg till Göteborg. Men jag tänkte faktiskt ändå passa på att hylla dig lite. Och det är inte superbra ljud, Rickard. Men om du har... Wow! Hör du dåligt? Oj, förlåt, kan jag bara skrika? Åh, oh, gud! Vad mycket bättre att ha dig här. Eller hur? Jag tänkte ta över lite grann här.